I april 2003 röstade medborgarna i Ungern om medlemskap för EU och 45% av de som var röstberättigade, de röstade. Och av de här 45% så svarade 84% ja. Jag ska undersöka mellan vilka procenttal andelen ja-röster skulle kunna ligga om samtliga röstberättigade hade deltagit i valet. Så för att göra det här allmängiltigt så tänker jag så här att jag antar först då antag att antalet röstberättigade är x. Sådär. Och då ska jag ta reda på då alla. Då ska vi se så här. Antal av det som röstade ja. Det tar jag först och bestämmer. Och då vet jag att jag hade 45% av de röstberättigade som röstade. Så antal då som röstade, det får jag om jag tar andelen 0,45 procentsatsen omgjort i decimalform multiplicerat med x som är då de röstberättigade. Så det här är ju då antal röstande. Och om jag multiplicerar det med andelen av de som röstade ja, så multiplicerar det här med 0,84. Så då får jag antal som röstade ja då utifrån hur många som var röstberättigade. Och 0,45 multiplicerat med 0,84, det är 0,378. X. Sådär. Och då kan vi tänka oss så här. Om, nu får vi två fall. Så. För det jag ska undersöka det är att mellan vilka procenttal andelen ja-röster skulle kunna ligga om samtliga röstberättigande hade deltagit i valet. Då kan jag ju anta att alla, ett, alla som inte röstade skulle röstat. Nej. Vi kan börja med det. Så om vi antar det att alla som inte röstade skulle ha röstat nej. Då är ju antalet som röstade ja, det är ju det där antalet. Av det totala antalet som är x då. Så andel ja blir då 0,378x dividerat med x som är lika med 0,378. Och svarar vi det i procentform så blir det 37,8%. Så. Det är den minsta andelen som skulle röstat ja. Om alla andra som inte gick nu och röstat hade röstat nej. Om vi tänker oss fall 2 då. Det är ju då att alla som inte röstade skulle röstat ja. Så. Då kan vi titta på då antal då som röstat ja blir då. Då har vi det faktiska antalet som röstade. Det är alltså 0,378. X adderat med, det var 45% som gick och röstade, alltså 55% som inte gick och röstade. Så om alla de skulle ha röstat ja, då skulle man ha fått 0,5
55 multiplicerat med x antal röster till. Och lägger jag ihop det här då så blir det 0,928x sådär. Så andel ja då. x delat med x lika med 0,928, det vill säga 92,8%. Så svar. Jag skulle hitta då, undersök mellan vilka procenttal andelen ja-röster skulle ligga då. Så andelen ja-röster ligger i intervallet 37,8% till 92,8%. Där har vi svarsintervallet där.